gå till din vallokal, så får du se en gul till riksdagsval, en vinter till kommun, en blå är till landsting. Ta tre lappar som du väljer ut, ta tre kuvert, stoppa in och klistra igen. Lämna den sedan till kontrollanten och sedan har du gjort dina val. Ja, det hela är mycket enkelt. Ta tre kuvert, lägg i och klistra igen. Och när du gjort dina val kan inget gå fel. Bara ta en gul, en vit och en blå. Det hela är mycket enkelt, bara ta.